Jag blir aldrig upprörd. Tänk om du någon gång kunde sitta ner och lyssna på andra människor. Det kanske skulle vara bra för dig att få en liten paus i din bittra monolog. Men du är verkligen den mest egocentriska människa jag någonsin mött. Skulle jag, som i hela mitt liv har betraktat omgivningen som en personlig förolämpning, skulle jag vara egocentrisk?